God morgon från Uppsala. Nu är vi ute på Ekon här på paddelbrädan. Och det är ett himla bra sätt att komma ut i vattnet om man inte har båt, vilket jag inte har. Så kan man ju ta sin paddelbräda och komma ut och paddla och se. Och sådana här morgon går ju inte att klaga på. Det är väl säkert en 22-23 grader och det är 22 i vattnet kanske. Nej, det här är riktigt schysst. Och ha möjlighet att komma ut på vattnet. Har du båthamnen Skaris där nere då. Ja, det är helt otroligt. En måne.